Äsch. Det där var kunna gå väl. Var är bebisen? Var är bebisen? Här är han. Här är han, ja. Tack ska du ha. Var är traktorn? Kan du visa traktorn, Aron? Där ja. Den är tuff. Vilken fin. Den ska vara åt det hållet. Traktorn säger brum brum. Står det där. Pappa. Lastbil. Finns det någon buss? Var är bilen? Finns det en bil? Oj. Kosar du med bebisen? Kosar du med? Känner så mycket gående. Känner. Visa traktorn då. Titta. Bilar. Bilar. Boo. Bum bum. Oj. Oj. Handsprit, den står ju kanon där. Det kan du dricka av. Oj, tack. Här får du en päron. Mamma. Oj, den var stilig. Oj. Akta sängen, den kan bli sönder. Oj. Oj. Oj, så måste lite laga. Bang, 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 bang. Har du blivit storebror idag? Ja, det har du. Äta på den, ja. Nam, nam. Det är fortsatt hans första levedag. Ja. Det är bara en dag. Lille pluppis. Titta. Den må vi lägga fra oss. Ja. Sån. Ja, sån ja. Nu var du flink. Oj, du är så flink, storebror.